Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen fältet. Snabb utifrån nummer 6 Pippi Rock som tar hand om ledningen. Utifrån också 8 Virgin Maiden. Sedan följer 2 Beautiful Kiss och nummer 3 Call Me Brodda. 1 Arendelle, 4 Zoe Kronos. Där bakom 5 Cheerful Rivner. Invändigt är nummer 11 Face the Dream. Men leder ju 6 Pippi Rock. Med nummer 2 Beautiful Kiss i rygg. Först häst i andra spår 8 Virgin Maiden. Sedan är det 1 Arendelle som utvändigt har 3 Call Me Brodda. Sjätte häst nummer 4 Zoe Kronos. 500 meter är en 10. Med 6 Pippi Rock i ledning. Längden före 2 Beautiful Kiss 8 Virgin Maiden. Sedan 1 Arendelle och 3 Call Me Brodda. Fjärde par invändigt för nummer 11 Face the Dream. Och utvändigt nummer 4 Zoe Kronos. Längre ner invändigt där finns nummer 12 Olivia Cherie med 5 Cheerful Rivner på utsidan. Avslutar jag sedan nummer 7 Domesticos och 10 Orbitalos. Det är 6 Pippi Rock som leder. Första häst i andra spår 8 Virgin Maiden. I rygg där nummer 3 Call Me Brodda. I rygg på ledan 2 Beautiful Kiss. Kilometertid är 13,6. Sista varvet börjar med 6 Pippi Rock i ledning. Längden före 8 Virgin Maiden. I rygg på ledan nummer 2 Beautiful Kiss. Sedan är det 1 Arendelle och 3 Call Me Brodda. Invändigt 11 Face the Dream i andra spår 4 Zoe Kronos. Invändigt sedan 12 Olivia Cherie i andra spår 5 Cheerful Rivner. Och så avslutar nummer 7 Domesticos och 10 Orbitalos. 700 meter kvar då med 6 Pippi Rock först. Utvändigt 8 Virgin Maiden. Ifrån kön angriper nummer 5 Cheerful Rivner. Galopp längre ner för nummer 10 Orbitalos. Det är 5 Cheerful Rivner som snabbt då kommer via tredje spår. 6 Pippi Rock leder med 8 Virgin Maiden utvändigt. I tredje spår 5 Cheerful Rivner. Rygg på ledan 2 Beautiful Kiss mellan hästar 3 Call Me Brodda. Då rycker 6 Pippi Rock undan någon längd fram i ledningen. 6 Pippi Rock skaffar sig några längder där in på upploppet före 2 Beautiful Kiss. Nummer 6 Pippi Rock några längder före nummer 2 Beautiful Kiss. Längre ut försöker också nummer 5 Cheerful Rivner. 6 Pippi Rock leder. Här kommer 5 Cheerful Rivner närmare och närmare. 6 Pippi Rock eller nummer 5 Cheerful Rivner. 5 Cheerful Rivner. Här kommer en grön Peter Untersteiner i hästägarfärger efter att Cheerful Rivner spurtat hem V86-3. Grattis! Tackar! Det var ju en bra årsdebut. Ja, verkligen. Hon har tränat fint inför detta så jag trodde hon skulle gå bra. Men det var långt fram i sista sväng så det såg jobbigt ut. Johan såg oslagbar ut där mitt på upploppet innan han fick soppatorsk. Ja, det var långt fram till junior där så... Men hans häst stumnade sista biten och hon är härlig så hon håller farten. Och rejäl sista 700, hon fick inget gratis där inte? Nej, det var ju tacksamt att vara rätt så friskt tempo första varvet. Men absolut, det är en häst som har haft mycket infektionsproblem. Men peppa, peppa, nu verkar hon frisk och då borde hon ha en hel del innestående om hon kan hålla sig frisk. Mm. Plockade ju ändå hem 3 segrar förra året. Ja, hon har ju bara gjort 10 starter innan det här så det har ju inte varit mycket kontinuitet. Åker ut och vinner med Powderfinger i nästa lopp. Han känns bara bra i varje fall så jag har bra feeling. Grattis till det så länge. Tackar. Peter Untersteiner har precis plockat hem V86-3. Och han har gjort det med Cheerful Rivner.